42-47. I-anfir sidig pyramid er bos itan en kvadrat med sidan 60 meter och alla sidokanten är 50 meter. Så om vi sätter in värdena, 60 där, 60 meter där också, och sen här är det 50 meter. 50 meter. Okej? Okay. Vi skulle leta efter, alltså beräkna pyramidens volym. En volym skriver man V är lika med stort B multiplicerar med H dividerat med 3. Om det är en kvadrat så har vi sidan upphöjt till 2 multiplicerar med H dividerat med 3. Sidan vet vi, men höjden vet vi inte där. Så om jag skulle ta från den högsta punkten och 90 grader mot kanten, mot basen. Sen ser ni att jag har där nu då. Så här är H. Och här är, det vet vi inte än. Där är X, ser vi. Men om jag fortsätter det. Ser ni att jag har en rättvinklig triangel. Med liksidig till och med. Okej, okay? Så om jag ska läsa först för X. Så det här är också x. Så är jag c upphöjt till 2 är lika med a upphöjt till 2 och därmed b upphöjt till 2. Så är jag 2x upphöjt till 2. Alltså längden på hypotenusen är 2x. Och sen har jag 60 upphöjt till 2 och därmed 60 upphöjt till 2. Så är jag 4x upphöjt till 2 är lika med 2 multiplicerar med 36, 100. Dividerar med 4. Dividerar med 4 så har jag x upphöjt till 2 är lika med 36 dividerat med 2. Därför den här blir 2. Och det blir 18. 1800. Tar vi rutan ur av båda. Så har vi x är lika med 1800. Ruten ur 1800 meter. Jag behåller den än så länge. Och sen den här höjden, med tanke på höjden då, så har jag en rättvinklig triangel också. Som har höjd h. Och sen har jag 50 här. Det står ju. Sidokanterna är 50. Och här. Det är x, alltså ruten ur 1800. Så för att få h, så är det h upphöjt till 2, adderat med ruten ur 1800, är lika med i kvadrat, förlåt, är lika med 50 i kvadrat. Så har vi h upphöjt till 2, adderat med, det blir 1800 den där, är lika med 25. 100 eller 2500. Så drar vi båda led med 1800. 1800. Så har vi h upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 700. Blir det? Jo. 700. Så tar vi ruten ur av båda. Så har vi h är lika med ruten ur 700 meter. Nu är vi redo att räkna volym. Volym är lika med 60 upphöjt till 2 multiplicerar med h som är roten ur 700 dividerat med 3. Om vi räknar allting den här så kubikmeter. Räknar vi allting den här så får vi 60 i kvadrat. 60 i kvadrat multiplicerar med roten ur 700. Dividerat med 3. Och vi ska ha 31 749 kubikmeter.